Como sabe, una vez echado a alguien en la categoría inter de kilogramo, Totiets, men campioni y votos de amateurismo en el Bakú, Flacron Koshi. Hadi lan! Lan! Hadi lan!
Machine, do it, Len! Well, I'm just doing Jacko! Do it, Machine! Jan Gunin! Gunin! Det är som sån att ta mål. Atom. Det är så sånt som är mål. Jan, jag är ute! Jan är! Jan! Vad ska du göra? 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 Vad ska du
Nuk jam fjallë në kohë, nuk jam fjallë në kohë. Po, thë e kërë e gjistë, bre.